vill dricka öl. Jag vill dricka öl. Jag vill dricka öl. Jag vill dricka öl. Jag vill dricka öl. Mm. Hej och välkomna tillbaka till Alkoholist-TV. Idag ska vi testa ölen Sumprunkarens svarta porter. Jag hittade den av en slump, inte av en sump, på bolaget. när jag sökte för olika sorter för jag och min vän Rasmus skulle dricka den, men ja, den kom inte i tid. Så att jag fick helt enkelt, och den här måste man ju plocka bort. Eller kan man köra då? Prova. Det händer alltid någonting. Ja, spännande. Förra gången så var det ju åt helvete. Det var ju då det bara blev som, vad heter det, en fontän av... Men det var lite gulligt. Det var väl lite gulligt. Sådär då, men okej, vad väldigt bra. Lite märkligt. Den ska tydligen innehålla kaffe, choklad, honung, ekträ. Den var mörk. Ja. Ja, jag som inte brukar gilla mörka, det blir spännande. Ja, men det var lite därför jag ville anlita dig. Mm. En som inte är så entusiastisk. Nej, och det här är faktiskt den första porten på den här kanalen. Oj då, är det så? Så det är därför lite speciellt att jag just inte valde Sumprunkaren. Jag tänker lite på julmust. Ja, jag skulle precis säga det. Nej, men ja, men det var trevligt att du tog med förra gången i alla fall. Nu ska vi försöka hitta någonting att prata om. Eftersom, ja, så. Det är min andra. Ja, och då hade du druckit några bärs innan också, så att nu kör vi rakt om nyktert här. Ja, sist var det lite berusat, ja. Mm. Men det gick bra ändå. Det gick bra ändå. Mm. Och vi kör ju Öldöds. Öldöds är ju soundtrack på kanalen, men nu kör vi det i bakgrunden också bara för att det är trevligt med lite Öldöds, och det passar ju bra. Passar väldigt bra. Har du nämnt att det är inslag av kaffe, choklad, nej, ek? Det kan ju du få berätta. Kaffe, choklad, ek och honung. Vilket är en intressant kombo skulle jag vilja säga. Det är faktiskt, jag blir nyfiken på hur det kan smaka. Jag älskar honung och sådär. Och kaffe. Ska jag ta en bild på Facebookgruppen Vi snackar öl utan regler? Jag brukar hänga där. Men nu är det som gör det blir så jävla skumt. Skumt. Det är skumt. Ja, det är skumt. Det är skumt. Men jag tycker att det är en bra ton av... Jag har något att hämta här. Jag känner chokladen. Jag känner, alltså det är så en liten touch av choklad, så att det är verkligen, om man vet att det är choklad i, så känner man det. Men om jag inte visste att det var choklad så, då skulle jag kanske inte tänkt på det. Men kan inte du ana också? Jo, men han med kaffe på något vis. Som mörk, sån här väldigt mörk choklad, sån 85%. 70-80%. Känner du julmusten, fast ännu inte? Jag tänkte säga tidigare att jag fortfarande är julmust-vibbar av den här. Mm. Som att jag har druckit julmust och sen frågar någon, vill du ha lite bärs? Och sen inte druckit upp julmusten helt, men ändå häller personen i. Mm. Så att det blandas lite. Ja, kan jag måste säga, det var en väldigt behaglig klunk jag fick i mig nu. Jag tycker ändå att den var lättdrucken. Väldigt lätt, ja. Jag trodde inte det. För det var så mycket olika smaker och mörk och skummig. Och... Ja. Eller så var vi bara jävligt sugna på en bärs. Ja, det är risken är det. Det kan vara att nästan all öl hade varit gudomlig nu. Faktiskt. Sen om man ser fram emot, jag har ju låtit den här stå i kylskåp i flera veckor. Åh, herregud. Man är ju ingen alkoholist. Nej. Men 6,8% är den också, så det är ju trevligt. Ja, det är jävlar, det är ganska bra. Men det bra. Tycker jag är bra. Allt mellan, som jag brukar säga, mellan 4,7 och 6, eller 7,0 tycker jag är bra. Ja. Ja, men precis. Jag tycker inte att öl som ligger på över 7 där är gott.
Nej, men det smakar sprit nästan. Ja. Man kan ana spritsmaken i de här 10% runt omkring där, 8. Ja, men då snackar vi om Arboga 10,2 och sån här äckelpäckel. Ja. Det är ingen höjder. Nej, och jag tycker att det smakar sprit, alltså ren sprit, som vodka. Då kan man ju lika gärna dricka sprit. Ja, för då får man i alla fall i sig 40% och behöver dricka mindre av skiten för att bli packad. Ja, nu lät jag lite... Men det gör inget. Nej, men det är en trevlig kanal här. Ja, alkoholist-tv, så att... Men jag vill bara dricka mer och mer, men inte för hastigt. Jag vill njuta av varje klunk, men jag vill ändå dricka... En till direkt efter den andra. Mm. Så att ek, alltså. Jag gillar det när det är lite så här trädtema på öl faktiskt. Talbar är en av mina favoriter, men det skulle vara på IPA och så. Det är alltså även en ton av whisky, det känner jag. Mm. Jag skulle nog nästan säga det, för att det är någonting lurt. Det är någonting, ja. Rostad eker också. Mm. Men ja, whisky, den känner jag nu när jag läste. Mm. Nej, jag tycker den var god faktiskt. Men den kostade 44,90 tror jag. Jag och Rasmus köpte en varsin av olika sorter. Men nu var det så att jag köpte bara den där för att priset var lite högre. Mm. Men jag tänker just namnet, Sumprumpen. Ja, det... Så jag skulle vilja förstå vad... Mm. Är det liksom som vi tänker att man, nej, ja, det är inte så. Nej, jag tror att det måste ju det vara är något historiskt annat. Namn tror jag. Exakt, det kan inte vara liksom någon sunkrunkare. Liksom. Sunkrunkare var för en yrkesbeteckning för personer som syresatte vatten i fisksumpar. Eller båtar försedda med sump genom att hålla dessa i vaggning för att fiskfångsten skulle hållas vid liv. Det var ett hårt arbete eftersom sumparna måste hålla i rörelse dygnet om. Men eftersom jag har sinne för humor så tyckte jag att det var, eftersom jag inte visste det för nu, här och nu, vad sumprunkare är, så är det ett väldigt roligt namn. Och du associerar sex så är det bara roligt. Okay. Ja, de flesta associerar det till... och just sumprunk... Alltså man men alltså, jag vet att... Ordet runka, det betyder att dra, och det fattar man ju varför det heter så. Mm. Så att det här med att de skulle hålla vid liv, dra, ja. Jag antar att det är någon funktion i sitt yrke som de drar. Det är lika... Ja. Det... Men jag undrar om de som har gjort ölen är medvetna om att folk kommer att garva när de ser en sumprunkare. Eller om de utgår från att folk fattar att liksom, vi menar inte en sunkrunkare, typ. Jag tror de fattar båda. Ja, men precis så. Ja. Nej. Sen vad själva bryggeriet har för Hönsinge hantverksbryggeri kanske man ska betona också. Varför man eller vad de har för koppling till sumprunkar som yrke. Eftersom det inte finns längre. Nej, just det. Så att, ja. Väldigt mörk. Eller är det ljuset? Det är nästan stoutaktigt. Ja, men det är nästan svart. Mm. I det här ljuset, nu som jag, det här ser nästan svart ut. Ja, det är coolt nu när det är så olika tema med färg och så. Mm. Men jag vet inte, jag kan så lite om öl. Jag trodde att all öl var liksom sån typ trockadit. Delofärg. Ja. Vanlig sån gyllene. Men sen har jag ju sett grön och svart och... Vad finns det röd öl? Ja, jag är rosa. Rosa? Jag drack ju en... Jag tror jag gjorde den första på kanalen. Okay. Det var en suröl, en hallon. Ja, hallon. Typ rosa. Ja. Så det finns det mesta då? Ja. Nu slog jag det sista, men det var för att du var så långsam. Ja. Jävla kärring, jävla dricka långsamt. Nu är du som dricker upp 200 000 liter sumprunkaröl. När ska du sen kunna dra? Hur fan ska jag må då? Du skulle må då. Du skulle må då, va? Men ett betyg på det här då? Ja, just det. Upp till 5. Eller 10. Jag skulle säga, av 10 skulle jag säga 7,5. Typ. För att jag tycker att
Jag har nog lite svårt för det här med krossade kaka och bönor. Jag kan tycka att det blir en sträv, bitter smak. Ja, men man tycker inte om allting, men det går ju ner. Därför jag gillar, ja, absolut, den var god. Men jag gillar typ Heineken för att den är så len och svälja på något sätt. Jag skulle nog säga 8 av 10 om jag skulle välja en 10-skala. Men skulle jag säga 5 som jag brukar köpa choklad, jag ser nog från 4 av 5 faktiskt. Jag var positiv och överraskad. Jag lät den ligga länge i kylen, inte på det om jag kunde göra, men jag lät den hållas ganska länge innan jag drack den. Det tycker jag är väldigt, väldigt strångt av mig att låta bli. Det ska du ha en sån klapp på axeln, tycker jag. Tack. Så är. Men äntligen är dagen här när man dricker den här förbaskade ölen och väntar länge nu. Äntligen. Jag fick äran att vara med och dela. Då är man speciell då, kanske. Definitivt. Du är en tvättäkta sumprunkare. Ja, absolut. Det var av 5, då ger väl jag 3,8. Jag visste att du skulle säga 8. Nej. Jo. Jag satt och väntade på dig. Ja, det är helt... Ja, nej, men vi avrundar för idag och tips, den här var lättdrucken och trevlig faktiskt, så att, prova den om ni inte har gjort det och tack till Hönsinge Hantverksbryggeri. Tack, jag har ju betalat för skiten, men ja. Tack för att ni gör en god öl, så ska jag säga. Precis. Skål på det. Skål! Jag vill dricka öl, jag vill dricka öl.